Jag heter Tindra Hedlund och är från Stockholm, 19 år gammal. Efter att jag tog studenten i våras så gjorde jag lumpen uppe i Umeå. Och det var ju 4 månader. Så det var, för min del var det rätt lagom. Men jag fick väldigt mycket ut av de 4 månaderna. Men det var påfrestande. Och det är också det som är väldigt häftigt, att man klarar så mycket mer än man tror. Det är liksom, det finns en nivå som vad ens mamma tror att man klarar av. Sen så vad man själv tror att man klarar av. Och då i det här fallet vad befälen tror att man klarar av. Och sen så vad man faktiskt klarar av. Så du klarar mer än vad du tror. Det finns alltid lite mer att ge. Liksom nu under våren har jag haft ett litet glapp. Då jag ville prova att jobba med något nytt som jag inte gjort förut. Och då sökte jag mig till vikarie direkt. Jag hade aldrig trott att det skulle vara så givande för mig också. Att det är verkligen inspirerande. Och jag lär mig så mycket om andra människor. Om mig själv. Om både det jag undervisar i, men också hur vi fungerar. Liksom. Och det är väl olika för olika människor. Men för mig så finns det så mycket mer i vikarieyrket än att bara ersätta en lärare. Och det gör ju att jag lär mig jättemycket om gruppdynamik i klassen. Om kommunikation. Hur man, och så här, pedagogik och både utlärning och inlärning. Vad som funkar. Och hur man får folk att lyssna på en. Och hur man leder en grupp. Alltså listan är oändlig. Och jag känner att jag lär mig nya saker för varje uppdrag jag är ute på. Och det är det som är så roligt med att också vara i olika klasser. Olika åldrar. I framtiden så är jag väldigt sugen på coachning. Att jobba med det. Då är ju det är väldigt bra att få testa. Då handlar det om att coacha vuxna. Men att man är ju lite coach som lärare också. Jag blir väldigt glad när jag får hjälpa andra människor att utvecklas. Och gör dem glada på så sätt. Att man hjälper dem att växa. Och så. Och det gör man ju i skolan också.